Jag spelar in nu. Feel the beat. Det kommer inte ut på bloggen, jag lovar. Jo, det kommer det visst. Ja, men lägg av, orkar inte hålla till det. Hallå! Jasha! Hej bloggen! Men förlåt, jag har inte bloggat på 10 dagar, så det är ursäkt. Nu bloggar jag jättemycket med bla bla. Nej! Jag lägger av, jag orkar. Det är sant, det är ju faktiskt sant. Det är sant. Jag vill också vara i Malung just nu. Va? Jag vill vara i Malung. Det är fest i Malung. Jag förstår inte ett skit vad du säger på teckenspråk. Förstod du? Nej, jag såg inte. Okej. Fan vilken lång snopp du har på cigaretten. Du har en jävligt lång snopp! Jag ska fimpa den nu. Det är bra musik. Ja.